Viktig onsdagskväll, viktig match i Nobelhallen. Karlskoga tar emot Kalmar. Valet spelat den här gången till Norén som får åka ner i mitten. En av dem är från Kokkola och på bortre sidan Lepans. Hampus Plato. Och här vinner Kalmar pucken igen. Han är bra spelat och gästerna leder. Tatu Kokkola. Ja, det har väl legat i luften mer eller mindre under hela första perioden. Tatu Kokkola är det som gör kvällens första mål. Skapar Kalmar målsituationer efter att ha vunnit pucken i högt läge. Plato med passningen som var svår att hantera för Milosevic. Larsson tappar pucken mot Väyrynen. Pucken in framför kassen. Benparaden Helge ser returen. Och så retur igen och 2-0 Kalmar. Vinner puck, vinner dueller. Väyrynen delaktig. Han som skickar in den här första passningen. Hirsch med avslut. Helge Smed med benparad. Broäng med avslut. Och Hjälvert. Kommer flera spelare in från båset också. Det här är en puck som wobblar fram i sin väg mot Engstrand. Har han kunnat fått en vy över pucken. Och kastar i rönan. Och här kommer Gabriel Olsson. Och det är 3-0. Ja, det vänder blixtsnabbt. Gabriel Olsson gör 3-0 för Kalmar. Dueller mot Olsson. Ja, Karlskoga annars med en ganska så bra start på den här andra perioden. Larssons passning svår att hantera. Lyckas prata med fram här mot Fransén. Och så en bjudning. Kokkonen i mål. Han förvaltar bjudningen på ett mycket bra sätt till Jesper Kokkonen. Han reducerar till 1-3. Och kan här möjligen ge energi åt hemmalaget i... Och som numera är match där två puckar till måste in. Ja, slarvigt i den egna zonen. Det är Selin som inte får undan pucken. Kokkonen som drar dit 1-3. Andersson. Och här Selin. 2-1 chans om Theo Charidis är snabbare än Kokkonen. Det är han. Här kommer Selin. Avslutet tar han själv. Och så är det tungt avslut för Dahlut. Det är Sarri-turen och det är mål. Pucken är väl inne för 4-1. Vi ska kolla på det. Vevar den några gånger där ute innan vi kan fastslå det. Men beskedet på isen är att det är 4-1. Och naturligtvis ett tungt mål om så vore fallet. Det tunga skottet från Dahlrot. Det där är Strömberg. Och då tickar de avslutande sekunderna av här i Nobelhallen. Kalmar tar revansch efter måndagskvällens förlust mot Djurgården. Vinner 4-1 här i bortamatchen mot Karlskoga.